Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Först främst vill jag bara säga, mitt hår är blött. Det är morgon och jag har precis gjort den här ögonlucken. Jag kommer fixa mitt hår innan jag ska till jobbet sen. Idag ska vi göra ett första intryck och en liten minirecension på Revolutions nya Conceal och Hydrate Foundation Concealer och deras nya Translucent Loose Setting Powder. Så det här blir alltså en delad recension eller första intryck, och jag kommer fokusera givetvis på hur concealer och hydraten ser ut under dagen på ansiktet och även då i kombination med de andra två produkterna. För er som inte vet det, så är det här alltså Revolutions senaste släpp, och de har släppt en himlans massa färger. Jag har försökt att färgmatcha mig något så när, men det kändes som att det var ännu svårare den här gången än vanligt. Så vi får se lite hur färgen är. Jag hoppas att den känns okej. Tidigare så har ju Revolution släppt det här. Det här är det som kom först. Det är Conceal och Define Super Dice är det här concealer, och sedan är det Conceal och Define Foundation. Concealern är en av mina all time favoritprodukter någonsin. I love it, it's amazing. Foundationen däremot är okej, den är väldigt väldigt matt. Inte riktigt full täckning. Jag gillar dock verkligen det här som många inte har tyckt om. Ni vet, Doe-foot applikatorn, det har de dock tagit bort till den här uppdaterade variationen då. Så det här är alltså den återfuktande variationen utav Conceal och Define, som jag tror att många av er är bekanta med. Så vi kommer testa dem här idag. Jag kommer inte tjata om dem så himla mycket mer. Som vanligt så kan ni alltid kika på Revolutions hemsida eller titta på lite annat så för att veta mer om foundationen. Men det ska vara en medium täckande foundation med en lyster till huden, och den ska vara tydligen väldigt återfuktande. Innan vi fortsätter så kommer jag att slänga in ett litet klipp här alldeles strax där jag jämför färgvalet som jag har valt med lite andra foundations. Och jag har ju då valt de här produkterna. Foundationen har jag valt i 5.7. Concealern har jag valt i C1, eftersom det är det jag brukar använda i den här, men jag ser att den är ganska mycket ljusare, så att det kanske var dumt, men det har jag gjort. Sedan är det Loose Setting Powder då, och det har jag valt i Translucent. Men jag klipper in ett sånt litet klipp med färgswatches. Okej, så här är alltså lite swatches då. Det här är alltså nya Conceal och Hydrate i 5.7. Urban Decay, den som jag recenserade sist, och det är 20NN. Sedan är det Conceal och Define i de två färgerna som jag har, alltså från Revolution. Det är 6,5 och nummer 1. Sedan är det Luminous CC Cream i färgen Ultralight. Sedan är det Isadoras Active i 10 Fair och Kix Perfecting Base i den ljusaste nyansen. Så det är de jag har att jämföra med där. Hoppas att ni hittar någon färgmatch som ni kan jämföra med. Som ni ser, den här ganska mycket oliv eller nästan lite grön i undertonen, så att den kommer inte funka för mig. Nu gillade jag den inte, som ni kommer få se. Men ja, så det är den gröna. Okej, så det här är alltså concealer swatchesarna då. Första är alltså Conceal och Hydrate C1. Vanliga concealern från Revolution då, C1. Som ni ser är den nya C1 ganska mycket ljusare än den andra. Det här är ju min perfekta färg, tycker jag oftast då. Sen är det den nya från Urban Decay som vi också testade nyligen då, 20NN. Maybellines Anti-Age Rewind i färgen Light. Isadoras Cover Up i 50. Och MAC Studio Fix i NV10. Så där ser ni lite mer igen då färgmässigt. Hoppas att ni hittar den som ni känner igen. Nej, men så jag kommer sätta upp mitt hår nu. Jag kommer att applicera de här tre produkterna på ansiktet, och sedan kommer vi ha dem på hela dagen. Klockan är nu, så att inte jag glömmer det sen. Jag ska bara, den där behöver ni inte se. Klockan är 9:15. Så jag kommer sätta tiden på typ 10 ganska precis. Jag kommer komma hem runt 8 ikväll efter jobbet, så jag... Det kommer i alla fall bli typ ett 10 timmars wear test, vilket är nice. Kanske längre, vi får se. Men nu sätter jag upp håret, zoomar vi in lite och så kör vi igång. Okej, så jag har satt upp håret bara då. Jag har också blött min svamp, det är en Kix Beauty svamp. Conceal och Hydrate då, Radiance Foundation med Hyaluronic Acid. Det är ju en pump på den här, riktigt riktigt nice. Så jag kommer börja med ungefär, ska få igång den bara. Ungefär, oj då. Ja, kanske bra i färgen ändå. Jag ska börja med ungefär 2 pumps. Jag tror att den här kommer kanske vara något mörk faktiskt. Men jag börjar helt enkelt att applicera. Den luktar inte speciellt mycket. Är det jag? Nej, men den luktar faktiskt inte speciellt mycket. Jag ska bara ta bort det som är på något sätt. Så det känns ju bra i alla fall. Men vi börjar med att applicera och se hur den ser ut.
Okej, jag har två åsikter vid första liksom halvan utav applikationen. Och det är ett, att färgen är väldigt, väldigt, väldigt gul. Hej, redigerande Margareta här. Jag ser att jag faktiskt har fått hemskickad fel foundation. Jag hade beställt 5.5 som är for light medium skin tones with a yellow undertone. Men jag har fått hem 5.7 som jag säger i videon också, för light medium skin tones with an olive undertone. Så jag har faktiskt fått fel färg och därför kommer den här obviously inte att matcha mig. Och jag blir osäker nu. Jag är ganska säker på att jag beställde en neutral underton, och om jag inte har tänkt fel då eller beställt fel eller sådär, det här är 5.7 som sagt, så borde den inte vara så här gul, för att jag vill ha en neutral underton. Den är nästan lite oliv. Frågan är om jag har beställt en oliv. Möjligt. Man ser en ganska tydlig skillnad mot min överkropp och det här, men jag ska ju till jobbet sen framförallt, och då kommer jag ha lite högre tröja som vi har på jobbet. Så att det känns helt okej ändå. Jag tror att jag kan komma undan med det. Jag kanske kan beställa någonting och blanda med den och sådär. Men täckningsmässigt medium, ganska hög medium skulle jag säga. Väldigt fin glow. Och det andra som jag som sagt kom på nu när jag applicerade första var att den spreadade sig verkligen lätt. Alltså den flyttade sig på ansiktet väldigt, väldigt fort. Det var väldigt elastisk foundation. Så det känns ju bra. Två pumps, två relativt små pumpar tror jag, eftersom pumpen höll på att komma igång. Räckte gott och väl. Jag tror att jag skulle kunna komma lite till upp på ansiktet till och med. Men jag tar ett minipump till i pannan bara. Och så ser vi hur den ser ut när jag har applicerat den färdigt. Okej, så nu har jag applicerat den klart, eller vad man ska säga, jag kommer alltid blända lite till när jag lägger på concealern. Väldigt, väldigt mycket glow utan att se oljig ut tycker jag. Påminner väldigt mycket finish som Anastasia Beverly Hills foundationen som vi precis har testat på kanalen. Och som jag har använt riktigt, riktigt mycket på senaste. Den ser väldigt, väldigt fin ut, färgen är som sagt absolut inte perfekt, undertonen är fel. Men mörkhetsläget är okej, så jag kommer undan med det tror jag, speciellt eftersom jag kommer ha högt då i nacken eller vid halsen. Ja men jag gillar den, den ser fin ut. Jag tycker att den ser något kakigare ut här liksom, överläpp runt näsan och sådär, än vad Anastasia gjorde, eller Urban Decay som jag också har testat nyligen. Men det kanske är rätt till sig när jag har applicerat allt annat. Den har inte lagt sig i några torra ställen överhuvudtaget. Den har inte framhävt någonting. För att vara en luminous foundation så har den framhävt mina porer väldigt, väldigt lite. I like it. Första intrycket är bra, tycker jag. Sedan är det ju då dags för concealern, och jag har ju valt den i C1. Jag tror att den kommer vara väldigt mycket för ljus för den här foundationen. Men det är okej, jag kommer applicera den under ögonen i min T-zon. Alla vanliga ställen där jag brukar använda concealer. Det här är ju helt klart den produkten som jag har högst förhoppningar om, eftersom jag älskar Conceal och Define concealern så himla mycket. Ja, vad ska jag säga? Täckningen är fin. Undertonen är väldigt, väldigt fin på concealer. Något ljus. Men återigen, det kommer bli perfekt nu så fort jag har den lilla färgen som jag fått i sommar har försvunnit. Så det är inget jätteproblem, den kommer också bli mörkare när jag sätter den, det vet jag. Allting matt är ju mörkare än en luminous. Ser inte fantastiskt ut runt min näsa, måste jag säga. Alla foundations gör inte det, inte på mig heller. Jag använder ingen primer idag om ni inte tänkte på det. Så att det är inte så att foundation inte passar ihop med den primer, för det har jag ingen på mig. Så jag vet inte, concealern i sig ser väldigt, väldigt bra ut, men kolla här redan, den är liksom, ja, jag ska se om jag kan, okej, okay. Så jag vet inte riktigt vad felet är, men här liksom på kinderna och på näsan och det, så ser det inte fint ut. Så jag tror att jag kanske tog lite mycket produkt, så nu tog jag en helt ren svamp, jag var blöttare nu, och ska blända om hela underområdet där och se om jag kan få det lite jämnare. Det blir bara värre och värre. Oh my god. Jag vet inte ens om ni kommer se. Nu ska jag se, jag ska snurra in er ännu mer. Alltså ser ni här, man ser liksom vad svampen har varit, och jag har varit försiktig. Jag är inte torr, jag är exfolierad, alla såna här grejer. Och det är så konstiga ställen. Näsan är absolut inte värst. Värst är typ här på kinderna. Enda gången jag märker att det brukar bli så här är om en produkt torkar ner väldigt, väldigt fort. Och man liksom inte hinner blända ut allting i tid. Men det här känns ju inte som en produkt som borde vara så. Eftersom det är en luminous foundation. Så
So far not so good. Jag ska se om jag kan pilla med det lite till innan vi sätter på pudret. Annars så får det vara helt enkelt. Vi gör ju ett whitetest ändå. Okej, jag måste säga att det faktiskt blev lite bättre. Jag ska sätta det här lite snabbt innan det blir värre, eller vad man ska säga. Jag la lite foundation och concealer blandat här på den här. Jag tror att det kan vara så att foundation liksom torkade ner lite och att då concealern inte ville blända något fint uppe på. För nu ser det helt okej ut, fortfarande inte perfekt ut, men vi får avgöra det när vi har testat pudret. Så nu tar jag pudret och det är deras loose setting powder i translucent, och det här pudret ska faktiskt vara talc free och no flashback och också water resistant. Det är någonting som väldigt många kör väldigt hårt på nu, att det ska vara vattenresistent. Och det är så här, jag blir så här, när behöver det vara det? Ja, om det regnar väldigt mycket. Nu bor jag ju i Göteborg så det regnar ju mycket här. Det regnar just nu faktiskt. Men jag vet inte riktigt varför allt ska vara vattenresistent, men det är väl bra, antar jag. I don't know. Okej, vad udda, den här har liksom en spegel här i. Och ja, sen är den här, så att man kan skruva bort den här om man vill. Inte jättebra, för man brukar ju hälla ut produkt i locket, eller? Så då kommer det ju bli på spegeln. Lite oklart, om jag ska vara ärlig. Väldigt svårt att få ut något puder i själva locket, men det går säkert bra. Jag tar en Linda Hallberg puff, precis som vanligt, och liksom jobbar in pudret i puffen, och sen sätter jag ansiktet precis som vanligt, och jag fokuserar på ställen där jag hade concealer och lite mindre på resten av ansiktet, även om jag pudrar lite grann där. För att jag ska jobba så. Åh jävlar, det går inte bort. Åh! Någon gång skulle väl turen på de här jävla videorna ta slut. Kolla vart man sätter det, man kan ju inte slå bort det. Alltså. Nej. Jag kan ju inte gå så här till jobbet. Oj helvete. Orkar inte. Så jävla besviken på Revolution nu, hörni. Men gud, vad är det här? Vadå inte flashback? Det är ju för fan flashback utan... Kolla hur mina... Det här är väl ett jävla setting powder, eller har jag läst fel? Är jag full? Translucent loose setting powder. Fixeringspuder. Translucent, vad är det här då? Jag ska zooma in igen. Vad är det här? Hur ska jag kunna gå till jobbet så här? Men ni, vet ni vad? Jag gör klart hela min bas. Och sen så pratar vi lite innan check-in sen börjar. Okej, så jag släppte bara ut håret, jag ska fixa det lite senare innan jag drar till jobbet, men... Poj. Alltså basen ser inte bra ut. Den är inte fin. Jag kan inte beskriva det bättre. Det ser kakigt ut, jag ser torr ut samtidigt som jag ser typ nästan lite oljig ut, typ på kinderna. Det här är ju highlighter, obviously. Jag vet inte alltså. Jag ska zooma in lite så att ni ser hur det verkligen ser ut. Alltså, kakigt, pudret ser jättetort ut. Det jag kan säga direkt är att jag tycker inte under några omständigheter att ni ska köpa pudret. Concealern och foundationen dock får vi se lite hur jag känner idag, hur jag känner i framtiden. Men så här ser det alltså ut, det ser alltså inte jättebra ut. Jag ska ge er en kik i vanligt dagsljus också innan jag fortsätter med min dag. Nu står jag mitt i mitt fönster, precis som vanligt då. Vad ska jag säga? Alltså, basen ser helt enkelt inte bra ut. Den känns kakig, torr. Jag känner mig ganska stram i ansiktet. Teckningen är helt okej, finishen på foundationen är helt okej. Concealern i sig var ju ganska okej också, förutom det där lilla mishappet då på näsan och sådär. Jag vet inte alltså. Okej, jag har fortfarande inte fixat håret. Det ösregnar ute, så jag insåg att det inte var någon mening. Eftersom jag strax ska till jobbet nu då. Klockan är... Nu tog jag min klocka bara för det. Klockan är 12:32. Jag har alltså haft på mig foundation i 2,5 timme. Fredrik har precis kommit hem från sjön. Han har varit borta en månad. Så vi ska gå och ta en liten snabb lunch innan jag åker till jobbet. Det här foundationen, det är inte min grej. Pudret har jag faktiskt lagt sig. Den här vitheten eller vad man säger, och så här himla torr. Det har redan försvunnit ganska mycket, men pudret fortfarande rekommenderar jag inte. Näsan, jag tror jag ska zooma in er igen, jag vet inte varför jag inte gör det från början. Näsan ser inte bra ut, den såg inte bra ut i början, den ser inte bra ut nu. Jag tror att den kommer se skit ut under dagen.
Concealern har lagt sig i fina linjerna. Ärligt talat så tror jag att det snarare är pudrets fel än concealern. Men det ser inte bra ut. Jag har också ganska mycket... Jag har inte en speciellt texturerad hudtyp, men jag har lite rynkor här, ligger i produkt i hela rynkorna. Och alltså det, min textur syns väldigt, väldigt mycket för att ha en väldigt otexturerad hud. Så har man mycket textur så kommer man inte gilla den här heller. Jag vill gärna skylla på setting powder, du vet, att det har lagt sig lite i fina linjer. Men ärligt talat så tror jag att det är en kombination av alltihop. Om jag ska vara ärlig, men det ser ändå relativt ok ut ifrån lite mer avstånd. Och det är okej. Jag känner ändå att jag kan åka till jobbet så här. Jag tog faktiskt ett litet så här, ska jag göra om det eller ska jag inte göra om det? Med ett annat puder då, efter att jag hade spelat in första delen i morse. Men vi kör ett wear test. Kanske gör jag en dag till då, om ni är taggade på det. Det kan inte ni svara på, men jag kanske får fråga på Instagram stories sen. Här sitter det glitter. Jag kanske får fråga på Instagram stories sen vad ni tycker, men det ser helt okej ut, så det går bra. Så nu ska jag springa med Fredrik och sen åka till jobbet, så vi syns igen när jag kommer tillbaka ikväll. 2000 years later. Så, nu är klockan prick 20.00, så jag har alltså haft på mig foundationen i 10 timmar. Och jag gillar det inte, alltså jag gör inte det. Jag vet inte om det är på grund av pudret som jag pratade om på förmiddagen, eller om det är produkterna i sig, svårt att säga. Jag ska zooma in det snart så ni får se. Näsan såg dålig ut direkt. När jag hade lite lunch på jobbet så tog jag några foton som jag kommer bifoga här. Jag vet inte om det syns så mycket där, men näsan var ett helt kaos. Den har sett flottig ut utan att vara fet om man rör på den. Det har helt luckrats upp här, det ser kakigt ut runt munnen. Under ögonen ser jävliga ut, alltså sämsta på länge. Det har lagt sig väldigt mycket här. Den har luckrats upp en hel del här nere på halsen. Som ni ser liksom, så ser man det som jag liksom täckte på morgonen. Så att jag tycker inte om den, det måste jag säga. Men jag får testa den några dagar till. Jag kommer återkomma med typ lite åsikter och sånt på min Instagram story i alla fall. Så följ mig där om ni inte redan gör det. Och sen kommer jag säkert prata lite mer om foundationen på... Ja, men i kommande video liksom. Men jag ska zooma in er lite så att ni får se hur det ser ut. Ni vet att jag har ljussättningen som de tidigare foundationen lite lägre så att ni verkligen ser. Alltså som ni ser så ser jag typ oljig ut, men det är inte oljor utan det är... Alltså jag vet inte, det är jättekonstigt. Näsan ser kaos ut. Ni ser här hur kakig jag är runt. Om ni undrar vad som piper så är det lilla voven. Nej men det ser liksom kakigt ut överallt på ställen som inte... nödvändigtvis brukar vara kakig. Jag är väldigt kakig här nere. Vanligtvis kan det lägga sig lite här på mig för att jag ler så mycket. Men inte här nere. Alltså här nere har det typ helt... Nej, alltså jag gillar den inte. Men jag får testa den lite till. Så får vi se hur det känns helt enkelt. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var nice. Att ni fick se hur Revolutions nya concealer och hydrate concealer, foundation och puder kändes. Pudret kommer antagligen ärligt talat aldrig mer testa. Det var wow, jag kan inte se mig själv någonsin använda det igen. Jag kommer testa concealer och foundation nu med andra produkter och sådär de kommande dagarna. Så att jag får se hur de känns. Kanske känns någon av produkterna fantastiska utan de andra liksom. Får inte skälpa dem helt. Men ja, så hoppas ni tyckte om den här videon. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!